I den här filmen ska vi använda all vår kunskap om geometri för att bevisa olika samband och satser. Och vi ska börja med en sats som kallas Korda-satsen. Och då kanske man först behöver veta vad en korda är för någonting. En korda är en linje som går från rand till rand på cirkeln. Det är inte en diagonal, för den behöver inte gå genom medelpunkten, utan en korda kan gå var som helst mellan två punkter på cirkelns rand. Och då finns det en sats som heter Korda-satsen, som säger att om jag har två stycken kordor som jag har här, så delar de ju varandra. Och de delar varandra inte nödvändigtvis mitt i tid. Men däremot säger satsen att om jag tar A gånger B, om jag multiplicerar delarna från den ena kordan, så blir den produkten lika stor som om jag tar C gånger D, om jag multiplicerar delarna från den andra kordan. Och det ska vi försöka bevisa nu. Ska jag försöka visa någonting, så får jag leta bland mina kända samband och satser. Om jag kanske kan använda likformighet eller Pythagoras sats eller kanske något vinkelsamband. Nu befinner jag mig till exempel i en cirkel här, så det kanske inte är omöjligt att jag kan blanda in randvinklar på något sätt. Så det gäller lite att fundera och titta på figuren och se vad kan jag göra. Och ett trick är ju att man ibland kanske behöver dra några hjälplinjer. Till exempel, så om jag drar en linje här, så får jag ju en triangel. Likaså om jag drar en linje där, så får jag ytterligare en triangel. Och har jag trianglar, så har jag ju lite mer att jobba med. Jag kan ju till exempel kanske vinkelsumman i en triangel eller likformiga trianglar eller någonting jag skulle kunna använda mig av. Så det är ofta ett bra trick att dra några hjälplinjer, så att jag kanske får trianglar och kan jobba vidare med dem. Och det tänker jag göra nu. Jag tänker jobba vidare med de här två trianglarna. Jag tänker bara döpa punkterna här då. A, B, C får ligga där inne. Och D och E kan jag kalla de punkterna. Och då får jag ju en känsla av att det kan vara så att den här triangeln ACB skulle kanske kunna vara likformig med denna. DCE ser ut som det skulle kunna vara så. Och om jag nu tror att de är likformiga, då behöver jag hitta två vinklar som överensstämmer. Och då ser jag redan en vinkel som jag kan använda mig av, som jag är helt säker på att den vinkeln där är lika stor som den vinkeln under. Och vad kallades de vinklarna? De kallades för vertikalvinklar. Så det kan jag väl börja med att skriva. Då behöver jag hitta ytterligare en vinkel som överensstämmer. Och då kanske jag kan ta till det här nu då, att den vinkeln här, vinkel A, det är ju en randvinkel
En randvinkel som utgår ifrån punkterna B och E står på den bågen. Och då är det ju så att fortsätter jag från B och istället går ut till D och tillbaka igen, då får jag ju här en randvinkel som står på samma båge. Och randvinklar som stod på samma båge, de var lika stora. Så vinkel A och vinkel D måste vara lika stora. Och då kan jag nu vara säker på att jag har två likformiga trianglar. För det räckte att de överensstämde i två vinklar. Så då kan jag utnyttja likformighet. Och då ska ju förhållandet mellan motsvarande sidor vara lika stora. Så om jag börjar att ta sidan A i den lilla triangeln, så letar jag upp motsvarande sida i den stora och det måste vara D. Så förhållandet mellan A och D ska vara lika stort som, och då plockar jag nästa sida från den lilla, det är sidan C, som då ska jämföras med motsvarande sida i den stora som är B. Då har jag utnyttjat likformighet. Och nu börjar jag se att jag är på rätt väg. Nu behöver jag bara möblera om det här sambandet. Jag har lyckats få fram med likformighet. Om jag multiplicerar upp nämnarna här, vad får jag? Jo, då får jag ju just A gånger B är lika med C gånger D. Och det var ju precis det jag ville bevisa. Så nu är jag färdig. Det var detta som jag skulle bevisa. Så då har vi gjort ett matematiskt bevis så att andra sen kan utnyttja det här sambandet, den här kodarsatsen, utan att varje gång behöva fundera över varför. Vi ska ta ett par visa att-uppgifter till. Här har vi en annan. Här ska vi visa att y är lika med 3x. Här har jag mitt samband jag vill visa. Jag tittar i figuren att y ligger där, en vinkel. Den vinkeln ska vara lika stor som 3 gånger x. X är också en vinkel och ligger där. Då ska jag visa detta genom att rita i figuren och teckna ner och motivera. Jag ska fundera på vad jag kan använda mig av för någonting. Ska jag använda randvinklar? Kanske, eftersom det är en cirkel, men jag har ju en vinkel som ligger här utanför. Så vad kan jag fundera ytterligare på då? Den här y som jag ska ut i slutänden, den ligger ju utanför den här triangeln. Detta är ju faktiskt en yttervinkel. Och yttervinkeln, då fanns det ju en yttervinkelsats som sa att den var lika stor som summan av vinklarna inuti triangeln. Så om jag hade den vinkeln där uppe så skulle jag kunna använda yttervinkelsatsen. Så det får nog bli mitt fokus att få tag i den vinkeln där. Sen känns det ju som det måste vara en ledtråd då att jag har fått reda på att den sträckan där är lika lång som en radie i cirkeln. Och det kan vara en ledtråd som säger att jag kanske kan utnyttja likbenta trianglar. Vi kanske kommer ihåg att i cirklar så kunde man ofta hitta likbenta trianglar.
där benen, de lika benen var en radie, att det alltid var lika långt från medelpunkten ut till randen. Sen kan jag inte utnyttja det direkt här, utan jag måste även i detta fall dra en liten hjälplinje. Och den hjälplinjen jag kan dra här, det är den sträckan. Drar jag den så är ju det också en radie. Och då har jag ju en likbent triangel här och jag har en likbent triangel där. Då behöver jag bara motivera det. Och då inför jag först beteckningar. Sen kan jag gå vidare då och säga att om nu den triangeln är likbent, då är ju basvinklarna lika stora. Så även den vinkeln måste vara x om den är x. Motivera detta då. Och har jag kommit så långt så kan jag nu plocka fram denna vinkeln. För den vinkeln blir då yttervinkel till triangel ADC. Och yttervinkeln skulle ju vara summan av de vinklarna inuti triangeln. De två vinklarna mitt emot inuti triangeln. Så då får vi teckna ner det. Den här vinkeln var alltså x plus x eller 2x. Och den var yttervinkel för att den var yttervinkel till den likbenta triangeln ADC. Och nu då har jag då den vinkeln. Ja, då har jag även vinkel B här uppe. För bägge de vinklarna är också basvinklar i en likbent triangel. Och nu närmar jag mig mål. För nu har jag, den vinkeln visste jag var x. Nu har jag fått tag i den vinkeln B här uppe, att den är 2x. Och nu kommer jag kunna använda yttervinkelsatsen för att ställa upp ett uttryck för vinkeln y här utanför. Jag använder yttervinkelsatsen på hela den stora triangeln ABC. Och då blir ju y 3x och det var ju det som jag ville visa. Så nu är jag färdig. Det var detta jag skulle, och i detta fallet skulle jag ju bara visa, inte bevisa. Så vilket skulle visas? Ja, ni ser att de tar en stund att göra de här uppgifterna just för att det är viktigt att motivera då hela tiden vad jag gör om jag ska visa eller bevisa någonting. Jag kan naturligtvis också kladda i min figur, men ni ser här redan hur kladdig den blev. Så det är viktigt med att jag verkligen tecknar ner vad det är jag använder mig av. Men det tog ändå så pass lång tid så att jag faktiskt tror att jag nöjer mig med denna uppgiften. För det får inte plats mer uppgifter i denna filmen och jag tror jag får känna mig nöjd här. Nu har vi visat och bevisat två uppgifter i alla fall. Så ni ser, har sett lite hur det går till.